Идет чего-лить. А мне идет чего-лить. Мне идет чего-лить. Äidin suolikasti katte. Joo, ei äidin suolikasti katte. Oi, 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 oi. Ei, se on suoli, on näistä nyrädyntä på golvet. No, on vaan näistä nyrädyntä på golvet. Ja. Nej, så svårligt. Ja. Oj, oj, oj. Jag vet inte hur man ska bete sig. Är det mamma Kjol? Ja. Mamma Kjolis. Tjolis. Om man inte orkar böja sig ner, då kan man tjola med fötterna. Allt går bra, bara man får tjola. Jag har mera. Jag har mera tjol. Ja. Svart panter. En svart panter. Au! Och det kändes. Det kändes med dina klor. Ja, det kändes. Aj, inte bita min fot. Knäppskalle. Inte bita fötterna heller. Nej. Kasta lite. Oh. Hej. Tack. Tack, tack. Du är så gullig så. Du är så gullig så. Du är så gullig så. Ja.